Hej, välkommen tillbaka. Mitt namn är Sharon Elbas och idag så är det sista avsnittet på strukturblocket, alltså block 1. Så det vi ska göra idag är att ta all den information som vi har fått från brainstormingen och synopsis eller sammanfattningen och sätta upp det som post-it-lappar. Alla scener ska vi sätta upp på väggen här. Så jag har köpt post-it-lappar. Jag hittade bara gula. Egentligen så hade det varit bra att ha olika färger på post-it-lapparna för att man ska kunna lättare orientera sig, det blir lättare för ögat. Men jag hittade bara gula, så vi får köra på gula. Så jag tänker att vi sätter igång direkt och skriver, och jag kommer färglägga dem efter de färgerna som vi använt i tidigare avsnitt så att ni lättare kan hänga med. Så då kör vi! Då ska vi se om de sitter fast, men vi börjar med grön, för det är det som vi hade som början, och jag har valt att döpa den till zombietårta. Så vi sätter upp grönt här. Så här har vi den absoluta början av vår berättelse. Och sen så kommer den gå några gröna till, och sen kommer vi sätta orange för det som leder upp till vändpunkt 1. Så det är bara att skriva på. Sådär, så då har vi början av historien. Detta är bara precis i början. Vi har blivit introducerade till Island. Vi har blivit introducerade till Lovisa. Vi har några reflektioner från Island, och sen så är det när Lovisa introduceras till Island i skolan. Så det är egentligen det som är starten av min, eller vår, berättelse. Och nu så kommer vi börja med orange, där vi ska ta oss till den första vändpunkten, vilket är att de börjar ses i kojan. För att hålla varandra vakna under nätterna. Sådär, då har vi kommit fram till den första vändpunkten. Som ni ser så är det inte jättemånga post-it-lappar, utan det här kommer man ha uppe. Och när du märker att om jag behöver en scen till, eller det ska få plats någonting här för att kunna knyta ihop säckarna sen på slutet, så är det bara att skriva till en post-it, flytta ner de här lapparna lite längre och sen så sätta in den där den passar. Så det är det som är grejen med post-it-lappar. Få det visuellt framför sig och kunna få in alla de scener som man behöver där de behövs. Så nu går vi in på efter första vändpunkten och på väg mot mitten vändpunkten, alltså mitten av boken. Så det är det som kommer vara blått. Det är alltså den andra fjärdedelen av boken. Och där var vi i mitten av boken. Som ni ser så har blå flera
post-it-lappar och det är för att jag vill ha fler mindre scener. Så att det kommer vara fler scener i andra delen av boken. Eller andra fjärdedelen av boken. Och det är för att det är kortare scener. Så att de här åtta ska representera en lika stor del som de här blåa. Men det är för att det är mindre scener eller kortare scener. Och de här är längre scener. Och sen kan man även dela upp de här scenerna i fler. Men jag kände att det räckte att skriva det här, så vet jag, så har jag koll på vad det är som behöver göras. Så nu ska vi gå in på nästa, alltså efter hälften av boken, alltså mot vändpunkt 2. Och det kommer vi göra i en gul färg. Och den kommer synas lite dåligt eftersom att det är gula post-it-lappar. Min rekommendation är att hitta olika färger på post-it-lapparna istället för att det ska bli ännu tydligare. Så här har vi då när de först upptäcker att de kan sova när de sover ihop, alltså utan mardrömmar. Så det är det vi kommer fortsätta ner mot vändpunkt 2, som är när Ayla blir utvisad. Får besked att han blir utvisad. Så det är vändpunkt 2 som vi har där. Så nu har vi 3/4 av boken. Och nu är det bara hur vi ska knyta ihop den här sista delen. Alltså slutet. Så hur vi ska lösa det, hur det ska bli. Om det blir ett lyckligt slut eller om det blir ett tokigt slut. Men jag har en idé om hur det ska bli. Om ni har sett synopsis och brainstormingen, så har ni en aning om att jag vill ha ett lyckligt slut. Så det är det vi ska fixa nu med post-it-lappar, så vi får alla scener som vi ska ha med som leder dit. Här har vi en scen som jag ser fram emot att skriva, och det är när Lovisa måste be Astrid om hjälp och behöva erkänna att hon inte mår bra och att den terapin som hon har haft inte hjälpte. Och då så blir det ett bra, jag hoppas på att det ska bli ett bra utbyte mellan Astrid och Lovisa här. Så den scenen ser jag fram emot att skriva. Och där har vi mål. Så här har vi hela boken. Jag ser nu att det troligtvis kommer bli fler scener. Men det här är egentligen boken i stora drag. Så då har vi har vår början. Vi har fram till första vändpunkten här. Där de kan... De bestämmer sig för att de ska sitta i kojan och hålla varandra vakna. Sen har vi fram till mittenvändpunkten här, det är halva boken, där de upptäcker att de kan sova utan mardrömmar om de sover ihop. Och sen har vi fram till den andra vändpunkten här, där Ayla blir utvisad och Lovisa inser att hon kommer förlora honom om de inte gör någonting. Och sen är det slutet av boken, fram till slutet, då Lovisa gör allt hon kan för att hjälpa Ayla och tar hjälp av andra, och fram tills att de bestämmer sig för att de tillsammans ska försöka söka hjälp för sina problem, och de går ut med att de är tillsammans. Så det är så här man gör en post-it-struktur, och det är egentligen bara att fylla i, flytta ner, det är enkelt och flytta runt. Så det är ett tips för när ni ska strukturera upp era böcker. Att bara sätta upp det på en vägg, vilken vägg som helst egentligen, för att få en överblick och se hur och vad man ska ta med i sin bok. Det var sista avsnittet på block 1, som har varit strukturblocket.
Så nu har vi kommit så långt att vi har brainstormat, vi har skrivit en synopsis och vi har fått upp ett visst antal scener så att vi visuellt kan se hur boken kommer att se ut. Nästa som händer är att vi ska gå in i block 2, vilket är skrivblocket. Det är nu vi äntligen ska få sätta oss ner och börja skriva den här boken. För att många tycker att det är jättetråkigt att inte kunna börja skriva direkt. Och om du är en sån så kan du hoppa på direkt i block 2. Men första avsnittet, första vi ska börja skriva är alltså början och fram till första vändpunkten. Men det kommer i nästa vecka. Så jag hoppas att vi ses då.